man får gratulera på 100-årsdagen. Tack så hjärtligt. Hur känns det att fylla 100? Ja, det känns väldigt ungt och hoppfullt. Och fortfarande så ser vi framtiden här i alla fall. Ni är på rådhuset här för att ta emot gratulationerna under hela eftermiddagen. Vad är det för slags presenter man får som 100-åring? Ja, framförallt det som är väldigt trevliga presenter utan att förringa någonting är att vi har fått rätt mycket uppskattning på ungdomsavdelningen. Jag tycker att vi har en fantastiskt fin ungdomsavdelning och har fått bidrag för att vidareutveckla ungdomarna. Du har varit ordförande några år bara, men du har varit HF desto längre. Vad är ditt största HF-minne? Ja, jag har ju sagt det innan och skrivit att det största HF-minnet är ju fortfarande Henrik Larsson kom hem. Jag, inte bara för HF utan för svensk fotboll, att få hem en riktigt härlig kille i den kondition och den fortfarande gået som han har. Så att det är nog det största. Jag tänkte jag skulle gå tillbaka och fundera lite grann ikväll på den här Alfa Bildsperioden, rekordmagasinsperioden. Och då blir det väl så att vi nämner några spelare, men det är klart, vad vi än säger så är ju Henke störst. Om vi tittar i ett internationellt perspektiv. Det beror ju också på att under den här perioden som han har spelat så har ju den internationella fotbollen blivit allt större. Jag menar, Gunnar Nordahl var kanske den bästa genom tiderna i Italien. Men då var Italien också en sluten fotbollsvärld. Henke, han har spelat under en period när hela Europa har varit öppet. Och han har ju gjort en fantastisk insats. Så vad vi än säger ikväll så är alltså Henke den största. Nu ska vi inte säga så mycket, mera, utan vi vill gärna, Stin-Inge, tacka för ett gott samarbete. Och under den period som jag har haft samarbete med HF så är det både under Ingvar Wenehedts tid. Ingvar gjorde, tycker jag, en fantastisk insats. Han gick i spetsen för en uppmarsch för Helsingborgs IF. Vi hade bra samarbete med Claes också och vi har haft ett utmärkt samarbete med dig. Och HIF har gått från en förening som när vi började den 15-årsperioden hela tiden har blivit bättre. Under den perioden så finns det också ett allsvensk guld. Det finns ett deltagande i Champions League slutspel. Det är vi inte bortskämda med. Jag var med själv nere i Milano när ni mötte Inter, så jag vet att det var fest. Vi vill tacka er för det här samarbetet. Vi vill tacka er för den insats ni har gjort. Och för att ni ska göra bra insatser också i framtiden så vill vi gärna ge er en ordförandeklubba i present. Så ni kan klubba alla de kloka beslut som ska fattas. Vi ska göra det. Och jag hoppas att vi klubbar kloka beslut som passar oss båda. Det hoppas jag. Tack så mycket. Ja, den sista kommentaren syftar naturligtvis på tvisten mellan HIF och Svenska fotbollförbundet när det gäller Cotonou-avtalet. Ett regelverk HIF stödjer sig på när det gäller att få använda sig av ett obegränsat antal icke-EU-spelare. Stenninge Ferdin säger till hd.se att den frågan ligger på is under festligheterna, men att det är en fråga som kommer drivas hårt framöver. Festligheterna, ja. Att HIF fyller 100 år är det nog inte många som kunnat undgå. Jubileumsmottagningen i rådhuset följs av en middag på fredagskvällen med bland annat guldhjältarna från 1999. Spelare som Aril Stavrum, Kenneth Storvik och Magnus Powell är klara för festen, medan till exempel tränaren Åge Hareide missar den på grund av landskamp. Förrätten är somrig och trevlig. Det är en marulk, en sallad på svensk krabba. Det är sparris, det är sparriskräm, lite löjrom och citronett. Eftergott. Och det fortsätter med en ballotin på pärlhörna med en skärvenägg och sköj, nypotatis i en sås muslin och en liten ragu på king oyster och ostronskivning. På lördagen fortsätter jubileet med bland annat en jubileumsmatch mellan HIF och IFK Göteborg. Och festen fortsätter sen hela kvällen med landskampen på parken mellan Danmark och Sverige på storbildsskärm.